Umeå är stort, så har vi det, ja. Dels har vi varit här och spelat för på Umeå Open i våras. Och sen storyn som jag alltid brukar dra är att min morfars far var landshövding här i Västerbotten faktiskt. Och har en egen staty på Rådhus Esplanaden. Gustav Rosén hette han. Mm. Och sen så kommer vi andra från Luleå, så vi har varit i Umeå mycket. Och kollat på spelningar och spelat och sådär. Den handlar väl om en sån här låt som handlar om vissa personer som man har relationer till som är svåra att bryta. Men ibland så bara bestämmer man sig för att göra det. Och så gör man det. Mm. När någon redan har gjort det första. Mm. Jag får inte skriva för jag skriver så fult. Men det gör jag också. Ja, men du får skriva ändå. Nu är du typ som att kalkera, så det ska nog. Vi får inte gunga så mycket. Nej, nu tar du nog. Heter det kalkera? Nej, det är när man lägger papper ovanför. Ja, just det. Det var det enda så här rittekniska ordet jag kom på. Det var ju ganska kul, för då tyckte man ju att man var ganska bra ändå. Mm. Fem snäff. Ja.